BFM, Entrøya, kostar 400 kroner. Sorry, Entrøya. 400 kroner. För mycket ska du betala om du får 10% i rabatt. Så har vi. Det finns olika sätt att göra den här. Så har vi. Ska du ta 100%? Motsvarar 400 kronor. Så 10% av den. Så får vi genom att dividera båda med 10. Där också. Så får vi 40 kronor. Så hur mycket ska du betala? Så får du 400 subtraherar med 40. Så har vi 360 kronor. Man kan göra så här. Har vi 100% subtraherar med. Jag kanske kan ta en annan penna så att ni ser att det är inte är samma. Så 100% subtraherar med 10% så har jag 90% eller vad heter det då? 0,90 eller 0,9. Så nytt pris, inte nytt pris är lika med förändringsfaktor. Den här är förändringsfaktor, så har du 0,9 multiplicerar med det gamla värdet, så har du 400 kronor. Så har vi 400 gånger 9, det är 3600 egentligen. Men du har en decimal, så du ska ta bort en nolla där. Alltså decimaler. Så då får du 360 kronor bara. Så upp till dig igen, vad du vill, hur du vill räkna. Det går bra att räkna förändringsfaktor eller med rabatten då, så direkt där.